God afton och välkomna till På djupet med mig, Mark Reiter och Mediebyrån. Nu är det dags för del två i vår fördjupande serie om den stora utvandringen för omkring ett sekel sedan. Ikväll frågar vi oss vilka det var som gav sig iväg och varför. I korthet så var det de fattiga, eller de utan något att se fram emot här hemma, som gav sig iväg. Fast hur kommer det sig att de var så många? Hur är livet här i Sverige mellan ungefär 1850 till 1900? Det är ganska tungt och svårt för väldigt många. 1800-talet började inte särskilt hyggligt för Sverige. Sverige förlorar Finland till ryssen i kriget 1809. Halva kungariket är förlorat. Ett svårt slag för två fattiga folk. Kung Gustav IV har varit så sällsport hopplös att han i all väsentlighet får sparken som kung och skickas i exil. För att hålla samman landet så måste man importera en ny kung. Det blir marskalk Jean-Baptiste Bernadotte från Frankrike. Han blir så småningom Karl den 14 Johan. Bernadotte visar sig kapabel och i Napoleonkrigen lyckas han dra hem Norge som ersättning för Finland på danskens bekostnad. Unionen blir dock inte särskilt lycklig. Norge istället för Finland, som varit en del av riket så länge, blir en dålig affär. Och norrmännen är inte det minsta glada över att ha den gamla fienden som överhuvud. Det blir en ganska tvär och misslynt kompromiss. Och det slutar i en lättad skilsmässa år 1905. Likväl så fungerar kung Karl Johans hasard på så sätt att freden blir bestående. Han klarar provet och vi har Bernadotta på tronen än idag. Sverige och Norge är alltså två länder i ett den här perioden. Det är två fattiga länder i Europas utkant. De är vad man idag skulle kalla för utvecklingsländer. Fattigdom fungerar också så att det alstrar mer fattigdom. Det finns få tillfällen för företagsamhet och det kapital och de resurser som finns är väldigt ojämnt fördelade. Det är ju så de flesta fattiga länder än idag. Landet är rikt men befolkningen är fattig eftersom så få får del av resurserna. På samma sätt kan man kanske säga att Sverige idag inte är särskilt rikt, men det värde som finns här är jämnare fördelat nu än tidigare. Att resa till Amerika är utomordentligt dyrt för den här tiden, men lönerna är högre och det finns mer arbetstillfällen. Det är alltså en klok investering för en mindre fattig framtid. En annan sak man bör minnas är befolkningsökningen. Även om det är en svår tid så är det mycket som är bättre än förr. Fler barn i familjerna överlever och det blir inga storkrig som slukar människor. Det blir ju ett överskott på arbetskraft till slut. Arbetstillfällena är för få och det är svårt att skapa nya sådana. Även om fabriker och sågverk och andra nymodigheter dyker upp så räcker de inte. Dessutom är många av de arbeten som finns tunga och slitsamma och de leder framförallt ingenstans. Många blir pigor och drängar på livstid och får ändå skatt sig lyckliga att de åtminstone har det. Vi vet ju vad som händer i sådana arbeten när statusen och respekten sjunker. Man har det arbete man har inte för att man är bra på det, utan för att man är tvungen. Man är på botten i samhället. Och eftersom man är tvungen enligt lag att ta vad som helst för att inte hamna på fästning, så blir man i regel inte så väl behandlad. Legostadgan binder den till ens arbete på ett helt annat sätt än idag. Från början gick man ju dräng eller piga för att lära sig yrket. Tills man kunde ta över gården eller få ett annat arbete. Men nu blir det ofta vad vi idag skulle kalla för en fattigfälla. En som man är fast i så länge man orkar leva. För de flesta är livet alltså hårt. Kanske hårdare än vi kan föreställa oss idag. Ingen sjukvård, ingen pension, ingen maskiner som gör grovjobbet. Många lever och dör i det monotona slitet. Man fryser nästan hela året eftersom det är dyrt och svårt att värma upp ett dragigt torp. Dessutom svälter många. I de flesta hushåll får man gå hungrig från bordet för att det ska räcka till. Kosten är ensidig och vitaminbrist och undernäring är vanligt. Befolkningsökningen innebär också att det blir svårt för familjer att klara sig på de små åkerlapparna som en så stor del av befolkningen är beroende av. Det är ju inte alla som har det så. De rika, prästerskapet och adeln behöver naturligtvis inte utvandra. Och de har svårt att förstå fenomenet. Etablerade hantverkare och köpmän har det bra som de har det. Och de som har stadiga, bättre arbeten har klarat livhanken. Och storbönderna bärger sig fint. Många människor har sitt på det torra och ingenting särskilt att vinna av att resa till Amerika. Nej, de flesta som ger sig iväg bland de som kan
är de som inte har sitt på det torra. Som kanske nätt och jämnt klarar livhanken, men som ändå vill ha en ny chans i livet. Sedan så händer det ju naturligtvis olyckor i människors liv. Visst fanns det fattigvård även på den här tiden. Men det var ju inget liv att leva. Dessutom var den väldigt opålitlig. Under den stora hungersnöden i Norrland 1867 försvann det mesta av hjälpen hos mellanhänderna. Det var inte allt för ovanligt. Undra på att Amerika lockar stugorna. Billig mark, gott om arbete och en chans att få leva ett annat liv än att slita och släpa tills Herren låter den flytta hem, lika fattig som när man kom, och det är bara om man har tur. Man får lön för mödan i Amerika. Det finns plats att sträva på. Man kan förkovra sig på ett sätt som man inte kan hemma. De flesta har ju förstånd att veta att det blir hårt arbete att sätta bo där på nytt. Ändå gör man det. Just därför att det är en möjlighet. En ny start. Inget är säkert om man kommer till Amerika. Men det enda som är säkert här hemma är att man blir kvar på sin plats hur mycket man än strävar. En annan faktor är att det blir lagligt att lämna landet. Tidigare fick man inte förflytta sig hur som helst och det krävdes tillstånd att få flytta till utlandet. Folk var en värdefull tillgång. När man häver det förbudet i början av 1800-talet är det naturligtvis inte avsikten att en fjärdedel av befolkningen ska ge sig iväg. Men det blir så småningom resultatet. Man försöker hejda utvandringar hemma så gott det går med olika kampanjer. Det blir en ganska frän debatt i samhället om utvandringen och vad som bör göras för att hejda den. Ändå fortsätter den, tills det finns förutsättningar för sjukvård och utbildning och lindrigare arbeten här hemma och folk får det lite drägligare. Man får det bättre, man behandlas bättre och behandlar varandra något bättre och då finns det färre anledningar att resa. Det sammanfaller också med att Amerika kan betrakta sig som bosatt, kust till kust, och den börjar försvåra invandring till landet. Och på 1920-talet kan man säga att utvandringstiden till sist tar slut. Det är mycket som är barockt med Sverige under denna tid, sett med nutida blick. Fattigaktioner och barnaktioner är ett exempel. Det gick ut på att utslagna eller föräldralösa barn lämnas ut till dem som begärde minst i ersättning från myndigheterna för att ta sig an dem. Hur det ofta kunde sluta för sådant barn kan man ju räkna ut. Betraktas man som inget värd, behandlas man i regel därefter. Många utvandrare som etablerar sig väl i Amerika och blivit amerikanare får hem till Sverige på besök eller får hälsa på i föräldrarnas land. Läser man deras minnen idag så slås man av den kulturchock de upplevde när de såg eländet i vitögat igen efter att ha växt sig frimodigare och finare i Amerika. Förfall och smuts, men också ett upprörande snobberi bland de styrande. Man kunde ändå vara stolt över det gamla landet och saknades bättre sidor. Men man var nog en ganska stolt amerikan när man reste hem igen. Emellanåt har jag hört folk som frågar om det är mödan värt att forska i den här perioden. Och varför galningar som jag sitter och spenderar arbetstid men sitter här och babblar om det. Jo, därför att vi kan se eländet i vit ögat och komma ihåg hur det kunde vara en gång i tiden här, så kan vi uppskatta vad vi är idag på ett helt annat sätt. Om man inte gitter sig åt forntiden så kan man inte begripa nutiden och man kan inte se framtiden. Av den här tiden så kan man lära sig att om folk får det bättre och behandlar varandra bättre så blir det bättre för oss alla. Nåja, det är den främsta orsaken och det är de som ger sig iväg. Folk som söker sig en bättre tillvaro i Amerika. Men det var inte första gången man såg åt väster i det här landet. Långt ifrån. Hur det kom sig ska vi ta reda på i nästa avsnitt. Sponsrad av Twinings.